Hej allihopa! Nu kör vi igång. Välkomna tillbaka. Hoppas att ni har haft intressanta seminarier i de olika studiosarna. Nu så ska vi ägna ungefär 15 minuter till ett samtal med vd från SVT, UR och Sveriges Radio. Och det tror jag blir intressant. Vi har Hanna Stjärne från SVT, Kristel Tolse Willers från UR. Och sen har vi Silla Bänke från Sveriges Radio. Ja, det är bra. Applåder behövs. Ja, jag tänkte fråga er. Vad är era reflektioner idag kring rubriken En av oss? Frågetecken. Vad tänker ni om det temat? Men jag tänker ju att det för oss är liksom en självklar utgångspunkt. SVT och public service är ju till för alla. Vi är ju allas. Och det här är någonting som vi diskuterar mycket och som vi funderar över mycket. Och som vi också försöker vara skarpa kring. För det är ganska lätt att säga och ibland är det svårare att göra. Och jag tänker väl att, jag vet inte hur många som lyssnade på BBC här innan, att det viktiga är att det verkligen blir en av oss. Och inte en udda fågel. Och att det är en helt naturlig självklarhet i vår vardag. Både som arbetskollegor och på arbetsplatserna. Men också i det vi gör i vårt utbud till publiken. Och jag tänker också givetvis, jag delar det som har sagts. Men vi behöver ju vara relevanta. Precis som vi hörde här på förmiddagen. Så är det ju så att om vi inte skapar ett utbud som är relevant för alla, så kommer vi ju per definition inte att bli det i sin förlängning. Så att det är ett ansvar som vi har och som vi talar mycket om. Ja, jag uppfattar er att ni alla tre har ambitionen och att ni vill rätta ut på frågetecknet så att vi blir en av oss. Och hur har ni tänkt göra rent konkret? Har ni någon metod idag? Eller hur skulle man kunna arbeta mot att man arbetar mer nära befolkningen på det sättet? Ja, men jag tror att det är jätteviktigt att man för det första föregår med gott exempel och verkligen visar på alla plan att man tycker att det är viktigt. Och det tror jag ändå mina medarbetare håller med om, att jag tjatar om det där rätt mycket. Vi har det som väldigt tydligt uttalat också i vår plan, våra riktlinjer för hela sändningstillståndsperioden. Vi har avsatt speciella pengar för att vi ska kunna göra projekt som lyfter vår nivå till en annan nivå än vad vi har idag. Och vi gjorde för 2 år sedan ett ganska ordentligt arbete där vi tog fram en 40-punktslista på saker som man kan göra, både för att förbättra utbudet men också för att rekrytera på ett annat sätt. Och nu håller vi på att beta av de här 40 punkterna och jag har nog tänkt att vi ska köra igenom dem först innan vi börjar hitta på nya saker, för de är bra. Har du några exempel på de 40 punkterna? Du behöver inte ta alla, men har du några exempel? Det mest konkreta kan väl vara egentligen att vi gjorde om vår mångfaldspolicy. Den var väldigt mycket så här, det här måste vi göra och vad vi ska uppnå. Nu handlar det mycket mer om hur vi ska uppnå och vems ansvar det är att det faktiskt ska hända någonting. För att det är klart att jag kan ju som ytterst vd tycka vad jag vill. Det är inte jag som gör det i vardagen och jag tror väldigt mycket på att man måste inkludera alla. För om inte varje medarbetare på Sveriges Radio verkligen känner i hjärtat att det här är viktigt, då kommer ingenting att hända. Och då kan jag skriva mycket papper som helst eller tjata hur mycket som helst. Sen är det viktigt att jag markerar att det är viktigt, men det måste ju fungera i vardagen. Och jag tänker att om man vill uppnå ett nytt resultat så måste man göra på ett annat sätt. Inte bara tänka och prata. Och för min del, jag är ganska nytillträdd, men UAS utbud, jag tycker att det är bra. Det finns en stor spegling, men vi måste givetvis bli bättre och sträva efter det. Så då behöver vi göra på lite nya sätt. Och jag tror att förutom att ha en mångfaldspolicy och ha, som vi hade för ett par veckor sedan, en mångfaldsdag med inspiration och kunskapshöjande, så måste det till ett samtal hela tiden. Och att det inte bara är en one-off, utan att det är ett pågående samtal medarbetare emellan. Och det är någonstans
behöver mynna i, ut i ett ansvar. Att det inte är någon annan som ska, precis som vi också hörde här, att det är ett annat program som får ordna så att vi klarar våra mål och så. Utan man kan ju tänka sig att koppla, de som rekryterar kan man koppla till lönekriterier. Vad har jag gjort för att bidra till våra mål, till exempel? Jag tror att det är viktigt också med resurser i form av personliga resurser men också ekonomiska resurser för att kunna uppnå delaktighet. Precis som BBC sa, vad kostar det här egentligen att spegla befolkningen? Det tycker jag är ett intressant perspektiv. Vad tycker ni? Nej, men jag håller med och vi har också jobbat väldigt mycket med de här frågorna, inte minst under våren och nu under hösten. Jag ska säga att vi har varit i många fall väldigt konkreta och där har vi en del saker att göra som egentligen är rätt basic. Vi har till exempel jobbat med att det ska vara lika lätt att rulla in i Aktuellt studion som att gå, som en väldigt konkret sak. Och vi har ju haft till exempel, vi jobbar med att titta på, eftersom vi vet att vi är med och sätter bilden av någon sorts norm i Sverige, så funderar vi också mycket över hur det ser ut i utbudet. Vilka syns i rutan och på vilket sätt syns de i rutan? Och där finns ett väldigt tydligt exempel om man tittar på barnutbudet. Där har vi jobbat väldigt mycket med det. Lovisa i Bolibompa, det är det många som känner till. Som har betytt väldigt mycket i att finnas där och vara helt självklar i sin roll. Men där har vi också många steg att ta. Jag tänker på här, bara här om häromdagen så hade Aktuellt hade ett inslag som handlade om fotomodeller med funktionshinder. I det här fallet så var det en uppmärksammad ung fotomodell som hade Downs syndrom. Och efter det så var det en diskussion i studion där vi ville liksom fördjupa frågan. Och redaktionen jobbade länge med liksom vem ska egentligen få kommentera den här frågan. Och i det här fallet då så var det en kvinna som har en modellagentur för personer med funktionshinder som jobbar som modeller. Och hon har själv ett neurologiskt funktionshinder. Och då sades det väldigt kort, en halv mening, att hon har det funktionshindret för att hennes röst stämmer kanske inte överens med det som ofta är normen hos oss när man lyssnar på en röst. Och det var väldigt lätt att följa vad hon sa. Hon var otroligt klok och skarp. Och jag är glad över det här som exempel. Men jag hoppas att när vi ses nästa gång, att hon har varit intervjuad hos oss, inte bara i en sån fråga, utan till exempel som småföretagare, eller som förälder, eller i ett helt annat sammanhang. Och där har vi ibland en resa att ta. Pengar är ju viktigt, håller med om det. Men det jag försöker säga är ju också att det måste in i vardagen. Och jag tror att det är viktigt, precis som Hanna säger, att det här blir en naturlig del i vår bevakning. Oavsett om vi pratar om ekoredaktionen i Stockholm eller om vi pratar om våra 25 lokala kanaler. Vi lyssnar av våra program. Vi lyssnar till exempel på varje lokal kanal, intensivlyssnar en hel vecka för att se vilka hörs i våra sändningar. Lyssnar igenom alla program en hel vecka. Och då får man en ganska bra bild hur det där ligger till. Och när vi gjorde det första gången, då blev det ganska tydligt just det här. Vilka får höras, i vilka roller och varför. Och det blev en otrolig så där ögonöppnare som gjorde att nästa gång, 2 år senare när vi lyssnade, eller 1,5 år senare, så var det otroligt mycket bättre. Så det är klart, det finns ju konkreta saker man kan göra för att lyfta upp de här frågorna i ljuset i vardagen. Och det kostar inte så mycket pengar. Sen har vi också avsatt 150 miljoner kronor för nya, roliga, bra idéer från medarbetarna i hur vi verkligen ska spegla Sverige. Och det handlar ju om att både vara på rätt plats, men det handlar också om att låta rätt röster förhöras vid rätt tillfälle, väcka rätt frågor och öka mångfalden överhuvudtaget i vår bevakning. Det är ganska mycket pengar för att vara ett public service-företag. Och återigen, då ska ju idéerna inte komma från mig, utan idéerna ska ju komma från de som är ute i verksamheten. Men vi har i alla fall avsatt resurserna för att man ska kunna få sina idéer bejakade. Och det tycker jag känns bra. Jätteintressant. Jag funderar också på att vi pratar ju mycket om sändningstid, tid i rutan, vem får mest taltid, vilka berättelser hör vi. Och jag tänker som institution, om man tänker, vem jobbar i administrationen? Vem finns på olika positioner inne i själva huset, på arbetsplatsen?
Det kan ju också vara ett mål att man där arbetar mera brett internt. Vilka kompetenser man behöver vid rekrytering. Inte bara på teckenspråksavdelningen har man teckenspråkiga. Men teckenspråkiga kanske skulle kunna bidra med sin kompetens någon annanstans inne i huset, på arbetsplatsen. Kan det vara också ett sätt att arbeta framöver? Eller hur tänker ni kring den frågan? Det är lätt att fastna för vad personen, hur den är och vad man vill visa. Det är lätt att fastna i det mönstret. Nej, men du har ju helt rätt. Du har helt rätt där. Ja, men så är det ju. Och i den här mångfaldspolicyn som vi gjorde om nyligen då, så den består av tre delar. Bara av den ena är ju det vi måste följa enligt lagen. Men sen är de andra två delarna utbudet, handlingsplaner kring det. Vad ska vi göra? Hur ska vi göra? Och sen är det rekrytering. Och mångfald är nu en naturlig del i alla våra rekryteringar, skulle jag säga. Också när jag rekryterar personer på högsta nivå så ska det finnas mångfaldskompetens eller mångfaldsbakgrund med bland slutkandidaterna. Sen är det inte säkert att den personen får jobbet. Men alla ska ha samma möjlighet att kunna få jobbet. Och det tror jag är viktigt. Nej, men jag håller med, och vi har jobbat på liknande sätt. Vi har också gått igenom hela grunden i mångfaldspolicyn hos oss. Vi har faktiskt ibland kallat den, ordet mångfald kan ju bli lite slitet. Ibland har vi faktiskt pratat om begreppet Sverigespegling istället. Så där. Hur ser Sverige ut? Och är vi faktiskt relevanta i förhållande till hur Sverige ser ut? Och där jobbar vi med många olika perspektiv. Vi tittar på rekrytering, vilka vi själva är. Vi tittar på vilka som kommer fram i rutan. Och också faktiskt hur de skildras när de kommer fram i rutan. Om man faktiskt måste sitta ner i Aktuellt studion. Hur ser det ut i förhållande till en programledare som i vanliga fall står? Det är ofta ganska sådana enkla, konkreta saker som man behöver tänka till kring. Nej, jag tänker att för att nå framgång så är det helt klart så att vi skulle behöva ha mångfald bland medarbetarna. Så att det återigen att hitta sätt där vi kan på ett aktivt sätt egentligen söka upp ny talang och avsätta också medel för att utveckla talang. Är ju också någonting som vi har som plan. I mitt huvud så är det det absolut bästa sättet att få fler perspektiv är att vi har fler perspektiv hos oss. Sen tror jag det är viktigt det som du pratade om också här under förmiddagen, att när man vill lyckas få in personer som man vill få in så måste de få vara som de är. Mm. Det största misstaget tror jag historiskt har varit att vi försöker förändra folk och få in dem i någon slags Sveriges Radio-norm. Och då är det ju allt för felat. Och där försöker jag också gå i bräschen och vara som jag är. Det är bra. Nej, men det är klart att man till viss del kanske ibland måste anpassa sig till den verklighet man kommer till. Men vi vill ju att folk ska komma in med andra idéer, ett annat sätt och ett annat tänkande. Och då ska vi inte försöka stöpa in dem i någon mall. Men det är en utmaning. Är man bara 2-3 stycken och övriga gruppen är 50, får man komma till tals? Blir det mina idéer som toppar 4:45-ekot eller åker de alltid ut i sista sekunden och sådär? Och där gäller det att ta in ett antal starka individer som vågar stå för vad de är, helt enkelt. Ja, det är väldigt intressant. Här på morgonen så pratade ju Pelle Kjölhed från Handikappförbunden. Han är vice ordförande där. Han sa att se mig. Jag är jättebra på att planera till exempel. Det är ju någonting som skulle kunna behövas i en stor institution till exempel. Och jag tror att vi är överens om att vi har olika kompetenser och att vi behöver se dem och arbeta för att de ska synas. Inte se funktionerna utan mera se kompetenserna, tror jag. Och jag tänker idag så har vi pratat mycket, och finns det några reflektioner kring nästa år? Konkret inför nästa år när vi ska träffas. Snart är det här mötet slut, men har ni några tankar från idag till nästa år? När vi träffas igen nästa år, vad har vi åstadkommit då? Nej, men jag tror ju att får vi jobba enligt de tankar, idéer och planer vi har så kommer vi se förbättringar, och då tycker jag väl att det kanske är lite upp till bevis. Vi kanske ska visa på vad vi har lyckats åstadkomma då. Och jag tror mycket på lärandet från det goda exemplet. Så jag tycker att det är bra när man inte bara tar hit folk som pratar om hur vi borde göra, utan faktiskt tar hit folk som berättar så här gjorde vi.
Och det här blev väldigt lyckat och det här har vi uppnått. En lokal kanalchef kanske till exempel som har varit otroligt framgångsrik. Eller Claes Wolf Watt som är ansvarig för P1-morgon som jag tycker faktiskt är en av de bättre på bygget i att styra om vilka som höras i ett av de viktigaste programmen i Sveriges Radio. Jag menar, och berätta, hur gjorde man? Hur kom man dit där man är idag i förhållande till vad man en gång var? Eller någon som har varit väldigt framgångsrik i sitt rekryteringsarbete till exempel. Jag tror att vi kan lära oss mer av det. Ofta hamnar vi nämligen i experter som ska tala om hit borde ni. Ja, det borde vi, men det man behöver hjälp med är ju hur då då? Ja, men det är en utmärkt idé. Det skulle jag säga att det är ju ett mål att ta med oss och kunna konkret visa. Både på, hoppas jag då, siffror så att vi har gjort det vi ska och blivit bättre. Men också ta med de där exemplen där vi faktiskt har åstadkommit någonting bra och äkta. Jag tror också man måste titta på en bredd av exempel där. Vi har till exempel jobbat mycket med program som handlar om kunskap i grunden, men som man kanske inte tänker på det sättet. Om man tittar på program som Vem vet mest eller Smartare än en femteklassare så har vi funderat mycket på vilken typ av frågor ställer vi, hur ställer vi frågorna, hur ser det ut där man står och besvarar de här frågorna och vilka är det som kommer till tals. Jag kan ju avslöja att om vi bara skulle utgå ifrån dem som anser att de är smarta och hör av sig till oss och gärna vill stå vid den här pulpeten så skulle vi ha 90% män i medelåldern. Så ser det ut liksom de som är av sig till oss per automatik. Så vi jobbar väldigt aktivt med att det inte ska se ut så. Och att man kanske inte alltid står vid den här pulpeten heller. Utan att det finns andra sätt att vara med som också kan vara norm. Så vi jobbar mycket med hur frågorna ställs. Vi jobbar mycket med hur det ser ut. Och det är också ett sånt intressant exempel. Och som väldigt konkret så hoppas jag att som den här chefen för modellagenturen för funktionshindrade att hon faktiskt rent konkret har varit intervjuad i vårt program, något av våra program under det här året, men i en roll som inte är knuten just till hennes handikapp utan som är knutet till faktiskt all den kompetens hon har. Ja, tack så mycket. Då tror jag att många från funktionshinderrörelsen vill ju väldigt gärna vara med och bidra med sin kompetens. Och då är ju ett tips då att man har ett mer aktivt utbyte med funktionshinderrörelsen. Om man funderar på hur kan man jobba vidare för att uppnå mångfald och spegla samhället och funktionsvariationer. Tack så mycket. Då ska vi avsluta det här samtalet och jag välkomnar Pelle tillbaka upp på scen. Tack. Jag blir väldigt glad när jag hör de här vd:arna här. Ja, så kvar. Här ska du tackas och en del och en del andra. Så. Ta det lugnt. Jag blir glad när jag hör er. För att ni verkar ju ha en ambition att vilja få igenom det här mångfaldsperspektivet och där vi är en del i det. Så att förutsättningen för att ska lyckas det är att det rinner uppifrån och ner. Annars brukar det alltid vara lätt att sälja in sig hos vaktmästaren, men det händer inte så mycket med att man kommer in genom dörren. Och nu kan det hända mycket, mycket mer. Vi i Handikappförbunden då, vi jobbar ju utifrån FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Och i den så säger man att man ska jobba för att lyckas med det. Ett universellt utformat samhälle. Och det innebär ju då att man jobbar utifrån människors olikheter. Likheterna är ju inte lika många som olikheterna, vill jag påstå. Den normala människan som man alltid pratar om, den finns inte. Vi är alla onormala på olika sätt. Att jag är onormal, det syns för att jag är hjulbent. Men jag har även andra egenskaper. Så att, jag är glad för att ni så att säga har den framtoning som ni har. Och det var någon som sa så att nästa år kanske ska redovisa vad vi har gjort. Och det skulle vara kul att kanske ha en sån här uppföljning. Nu har vi ju liksom pysslat med det här i 9 år. Och då kanske det är bra att ha ett nytt inslag i fortsättningen. De kommande 9 åren då. Om att vi tittar på det här. Vi kanske ska sätta upp lite mål så vi har några mätbara punkter också. Det brukar vara så som man mest når framgång.
När vi började anordna de här evenemangen så hade vi ett projekt med bra resurser. Nu är det här involverat i vår ordinarie verksamhet. Vi har gjort det tillsammans och upplever att ni också har involverat det här i er ordinarie verksamhet. Nu planerar vi ju de här evenemangen tillsammans också. Det är också intressant. Och avslutningsvis så vill jag då rikta tack till Sveriges Radio för att vi får låna med lokalen. Hasse Karlsson och Johan Hattman har hjälpt till med det här. Och särskilt Jannica Oppsahl på UR som har gjort stora delar av programmet möjligt att genomföra. Jesper Totti måste vi tacka också då, för hans kreativitet och kontakter. Tyvärr så lyckades inte det är jag som brakar. Men det är normalt tror jag. Vi har en liten present tror jag här som min assistent kommer och delar ut och tackar tack. Chefen här för det fina samarbetet under året. Oh, tack så mycket. Vi tackar Mia för hennes bra moderering utav dagen idag. Tack så mycket. En applåd. Ja. Sen tycker jag det är så roligt att se att så många kommer hit och lyssnat på det här och tycker att det här är intressant. Det är jättekul att se så många huvuden här. Och vi ser också fram emot att ni försöker att komma med inspel då till nästa år. Och jag vill gärna lämna över stafettpinnen till UR här och att ni kommer med inspel till UR om hur nästa den här PS Funk-dagen ska se ut. Tack allihopa. Då tänker jag att då passar jag på att redan nu välkomna er till UR nästa år. Och inspel från oss här var ju då att vi ska visa på saker som vi tycker är bra. Upp till bevis låter så tråkigt. Så istället goda exempel tycker jag är någonting som vi ser fram emot nästa år, där ni är välkomna till UR, till Utbildningsradion. Och nu tror jag att det är dags för prisutdelning.